Vi befinner oss i Södertälje på Svenska Landchips fabrik och anläggning som ligger precis vid E20 i Södertälje. Här tillverkar vi Sveriges godaste potatischips i alla avseenden, skulle jag säga. För dryga 30 år sedan så var det familjen Arnegård Hansen som var i en situation där de förstod att de ville styra över sin egna tid. Och då var det väl egentligen en tillfällighet att man snubblade över en gammal chipsfritös i Nordamerika och tänkte att men vi kanske också skulle kunna göra chips. Och på den tiden så fanns det mycket färre aktörer som gjorde chips i Sverige. Så efter mycket ältande fram och tillbaka så landade man i att vi testar och så gör vi chips för lanthandeln. Och därav namnet Lantchips. Men så som det är så produkter som säljs ute på landet vill man ofta ha i städerna och vice versa. Så ganska snabbt så fick vi göra intåg på svensk dagligvaruhandel med dessa lantliga chips. Som sedvanligt är när man producerar och friterar potatischips så använder man gas eller propan. Det är det allra vanligaste. Man kan också använda olika typer av biogas. Så vi har producerat med propan tidigare. Alltså vi har valt att styra över till biomassa för att vi har alltid varit väldigt monofokuserade på hållbarhet. Vi var väldigt tidiga med ekologisk produktion av potatischips och allt man kan göra för att göra så goda chips som möjligt, både smakmässigt men också god för miljön och för omgivningen. Då är det en riktning vi vill ta. Så idag så värms våra fritöser upp av vattenånga. Och det är där då biomassan kommer in, att vi eldar upp en vattenpanna och vattenångan leds sedan in i vår anläggning och ligger då som ett varmt bad under frityroljan. Så det finns ju alltid en trygghet kan man säga med den typ av uppvärmning som vi har haft historiskt sett. Med gas så får du ju en varm effekt direkt som du eldar då under fritöserna. Och att växla över till för oss då ett mer hållbart alternativ. Det är såklart självklart när man tänker på miljöaspekten, men vi var ju såklart oroliga för att tappa effekt i fritöserna och hur lång tid det skulle ta med uppvärmningstid och liknande, och om det ens var möjligt från början. Vi hade ju ett väldigt säkert sätt och då fritöser som vi också hade byggt och som vi har byggt ihop själva. Så att det var ångestladdat, men det kanske är ett ganska bra beskrivet ord. Men mycket experiment och mycket funderande så har vi lyckats hitta en lösning. Vår leverantör och de som hjälpt oss med installationen är ju BK Tech, och de har gjort det på ett fantastiskt bra sätt. Alltså vi är väldigt nöjda med resultatet. Sen så har det varit mycket finjusteringar, men de har hela tiden känts trygga ur mitt perspektiv under installation och genom allt det arbete som gjordes. Det här har ju från vårat sätt varit en stor satsning. Vi är ett bolag som omsätter runt 120 miljoner idag, och detta har inneburit en investering på ungefär 20 miljoner svenska kronor. Så att det är mycket pengar, men vi tror också att vi investerar i rätt typ av uppvärmning. Och att också då få stoltsera med att vara först i världen med att ha fossilfri chipstillverkning, det tycker vi såklart är häftigt. Och vi ser att det redan har gett avstamp framförallt på svensk chipstillverkning, där det är många som har kommit efter och också nu har hamnat där. Även om de gör på ett annat sätt, men just det fossilfria är vi jättestolta över. Att fortsätta att använda propan som uppvärmning av fritöserna kanske hade sluppit den här initiala kostnaden, men jag tror ett långt perspektiv och framförallt den värld vi lever i idag så är vi väldigt glada att vi har styrt över till biomassa. Alltså, vi har en verksamhet där vi är beroende av att saker och ting fungerar som det gör. Vi har ju vissa flaskhalsar i produktionen, men nyckeln för att få lönsamhet i det vi gör, det är att fritöserna går hela tiden, alltid.
Så att därför är uppvärmningskällan otroligt viktig. Och det var ju att då ha en säker källa i form av gas till att då byta värmekälla var ju som sagt någonting som vi absolut var oroade för. Men med den expertis som har funnits hela tiden och den hjälp så tycker vi att vi var villiga och satsa på detta. Jag skulle säga att det finns ingenting som vi ångrar med den investering vi har gjort. Vi diskuterar detta, men vi känner mest glädje och vi känner fortfarande stor stolthet i den konvertering som vi gjorde till att byta till pellets. Mitt råd om det är så att man går i de här tankarna och vill byta anläggning, det är att göra det. Jag tror att det är bra för er själva som bolag, men jag tror också den väg som världen är på väg, så tror jag att vi alla måste känna liksom vårt ansvar i att producera mer hållbart.